Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Förlåt för att det kanske är ljud i bakgrunden, men ja, det får ni tåla med, antar jag. Men jag tänkte bara säga att det kommer en uppdatering och det kommer, och jag vill säga tack så jättemycket för 9 prenumeranter. Jag är jätteglad för att jag har fått 9 prenumeranter och tack så jättemycket för att ni har prenumererat, och jag hoppas att ni får fortsätta prenumerera på min kanal. Men jag tänkte också säga en uppdatering som kommer, och det är att jag har inte riktigt tid, ork eller något sånt där att göra videos varje dag, så därför kommer jag uppdatera att jag kanske gör 1 eller 2 minst videos varje vecka. Så att ni vet det, så att ni inte undrar varför det tar så himla tid och varför jag inte lägger upp någon video. Så att ni inte slutar prenumerera. Eller det är inte jag som tvingar er att prenumerera och sånt. Men jag hoppas att ni vill fortsätta med det. Men i den här videon tänkte jag visa mina fittor jag ska med mig till min mormor och morfar, för jag ska sova över hos dem. Som ni ser kanske i titeln. Men jag tänker att vi börjar med mina poppits. Så då kommer jag med mig de här poppitsarna. Den här är min första, och den är jätteskön. Jag fick den i en Figget Toy Pack liksom. Jag hatar middagar. Men sen har jag den här, och där köpte jag på Ullared ifall att ni vill köpa också. Sen har jag den här. Men den här köpte jag också på Ullared för att ni också vill köpa en sån här. Sen så ska jag med mig den här bananen. Den är inte så jättestretchig, men ja. Den ska jag med mig. Jag ska med mig den här. Som jag också köpte av Ullared. Alltså jag skyller mig jättemycket nu för att jag ska hinna med liksom. Sen har jag en snapper jag ska med mig. Jag har den här. Man kan göra så här. Så. Sen har jag med Tango. En unicorn. Som är jättebra. Och sen ska jag med 3 ställen. Vatten. Med så här typ ströbröd. Och potatismjöl. Sen ska jag ha med mig emojis. Kanin och katter liksom. Sen ska jag med mig lite så här. De har 2 salt i sig. Och den här liksom en slags färg. Så den ska jag med mig. Och sen ska jag med mig den här som jag har gjort. Och såna här man ska sätta på sig fingret och göra så här med. Den ska jag med mig en squashy. Och lite slime. Racket track eller vad de heter. Jättesnygga. Eller snygga men de är bra i alla fall. Herregud. Sen ska jag med mig de här. Och den här jag också har gjort. Ska med den här. Och sen ska jag med typ Tango. Typ. Så. Och sen lite dollballs. Sen till sådär. Sen ska jag med lite monkey noodles. Sen ska jag med mig den här ballongen. En typ monkey noodle jag har gjort. Jättesvettigt. Den här. Min kompis har inte liksom bett tillbaka den, så ja. Min kompis får typ be mig jag vet inte. Sen ska jag med mig lite racket track. Jag har fler här i. Den här. Ja. Till. Och sen såna här hjärtan med lite filmer i. Och sen ballonger som här i. Det är liksom lite av det jag tänker att jag ska med mig. Så jag kommer göra lite fler videos nu då. Eller ja, typ en video varje vecka. Men ja, men jag vet att den här videon var jättedålig. Och
det kommer antagligen sluta prenumerera för att jag gör så korta videos och att de är så dåliga. Men jag hoppas ändå att liksom ni känner att ni gillar mina videos. Men jag tänkte bara, alltså jag är jätteglad för nya prenumeranter. Alltså jag älskar det bara. Men jag vill gärna att ni fortsätter prenumerera, likar och ja. Så ses vi antagligen i nästa video som är då den här veckan, tänker jag. Nu ser jag spindel, för fan, jag hatar spindlar. Men jag tänker att jag avslutar den här videon. Men för fan, vad äckligt. Nej, usch. Men, nej, akta dem där. Jävlar vad snabb den är. Varför går den mot mig? Ja, men jag hoppas ni vill prenumerera och likea så ses vi i nästa video. Hejdå!